Mycket luckor. En ny julkalender för alla. Okej, god jul på er alla. Jag står här just nu bakom en judisk chanukka liknande grej. Vi måste dra iväg snart, men god jul på er. Jag vet inte vilket dag det här är, men glad chanukka allihopa, alla judar där ute. Och god jul. Ha det gött. God jul och välkomna ska ni vara till Mikael Lukas julkalender. Ja. Eller Mikael Lukor. Precis. Ja. Och vi har precis anlänt till Chile, Santiago. Hur lång var bussresan? För lång. Ja. Det blir ett kort avsnitt detta. Vi vet inte om ni kan höra exakt vad vi säger, men vi försöker prata så tydligt som möjligt. Det är mycket bussar och mycket oljud och grejer. Ja. Slår upp här i Isaia. Fyra. Vi gör så här. Där. 3:14 blev det. The Lord enters into judgment against the elders and leaders of this people. It is you who have ruined my vineyard. Plunders from the poor is in your houses. The plunder from the poor is in your houses. Snacka om vin helt enkelt. Och Mendoza som vi var i innan var ju känt för att vara en av världens bästa vingårdar. Precis. God jul! Ha det gött! Vi ska gå till ett shoppingcenter här. Vi är fortfarande i Chile, Santiago. Och det här är vår lediga dag. Så idag ska vi hitta på någonting hade vi tänkt. Vi vet inte riktigt än vad som kan hända. Ja, precis. Jag tänker vi ska filma den här serien för att vi ska gå till fots nämligen. Och det kommer ta antagligen mellan 30 till 45 minuter. Vi vet precis. Inte riktigt än. Förhoppningsvis. Jag tänker typ att om ni ser det här klippet och så kanske blir det sista tecken på hjälp. Och ring, är vi inte tillbaka då om cirka en timme så ring polisen. Ja, numret till polisen i Sverige och Vasa hittar du här nere i... Nej, okej. Okay. Ja. Vi kör och ser om det blir någonting detta. Ja. Vi på återseende. Ja, hej och välkomna, whatever. Var det en tom dag som jag är på väg tillbaka till basen. Så jag vet inte, det blir inte dag. Desto mer. Vad är din dag, Valy? Nej, ja, det är sant. Ja, var det varmt dag, jag sitter mycket. Annars är det bra. God jul. Klockan är 1:43 på morgonen eller på natten, det beror på. Vi är på väg från Chile och till, du ska till Brasilien, ja. Och sen till England, ja. Jag ska till Argentina och sen till England. Ja. Och vi har varit här i en och en halv vecka ungefär. Och jag vill bara erkänna, den här klockan är inte min, jag har använt den en och en halv vecka och sen så insåg jag glömt att lämna tillbaka den. Så jag vet inte, på något sätt så antingen så måste jag hitta ett sätt att skicka tillbaka den, eller så blir det att jag på något sätt har den och det blir, det är bättre att jag erkänner min synd innan så att säga. Jag ska försöka lösa det här, men om det inte blir så kan det hända att jag skäl och det vill jag i alla fall bekänna. Det står ju i Bibeln att man inte ska. Så. Det är sant, jag ska göra mitt bästa för att på något sätt åtgärda det här nu innan jag reser iväg här. Precis. Utan något postkontor eller något. Ja, vi ska måste hitta något bibliskt än och... Precis, ja men du ska lika stjäla, det är ett av budorden. Ja, du ska inte stjäla, precis, säger en av budorden. Så jag vet inte om du kanske har stulit någonting när, någon gång i ditt liv eller kanske snattat något och kanske kändes dumt. Ja. Då får man säga, ja, det var dumt av mig. Ja, och så slutar vi med sånt. Och så säger vi så, och så jag tar tillbaks det och så lägger man till jordgubbar. Ja, precis. Ja. Till exempel? Till exempel, ja. Jag går och lägger till annat. Ja. Har du någon historia när du mått dåligt över att du smått? Jag vet inte. När jag var yngre så kom jag ihåg att jag tog en Lego-bil av en tjej utan att säga det. Mm. Och det var inget bra. Och sen så var det lite missförstånd också. Jag råkade få med sig en polares leksak hem och sen så hade vi varit i en leksaktag dagen innan så då trodde min familj att jag hade snott någonting men egentligen så var det att jag råkade få med en annan persons leksak från en biljet. Ja,
Jag blev missförstått. Det är aldrig riktigt rätt ut i det. Men jag var tvungen att gå tillbaka till butiken och erkänna att jag hade snott den trots att jag inte hade gjort det. Så det var ju lite illa. Nåväl, min far försökte göra det som var rätt och riktigt. Han försökte bara göra sitt bästa. Har du någon sån här historia om... Inte någon jag kommer ihåg. Jag oftast har varit full när jag... Snott saker på fyllan. Ja, precis. Och nu under juletiden kan det lätt bli så att man vill kanske ta till sig lite järn och sådär. Och försök att hålla en nykter under 24 i alla fall om det skulle vara så att ni gillar att dricka och sådär. Ni kan i alla fall försöka åtminstone att liksom hålla julafton alkohol. För det blir lite bättre av åtminstone. Speciellt om man har barn och sådär, det kan vara schysst att i alla fall ha en nykter jul och sen så... På nyår i sådana fall så är det en annan femma om man... Men det är upp till er, man gör som man vill där, men kan man vara schysst om barnen får slippa... Ja, precis. Fylla hemma. Mm. Lite bättre. Det kan ju ändå barnens högtid. Som vi sa i ett tidigare avsnitt. Så. Ja. Precis. Ja, nu blir det väldigt seriöst här, men det har ändå en... Ja. Försök inte att känna för mycket skuld, men samtidigt så måste man faktiskt ibland försöka att tänka på de där sakerna också. Precis. Precis, nu är vi på väg från London till Danmark. Precis. Så tillbaks till lite närmare julländerna så att säga. Där julen händer på riktigt. Det är i och för sig inte juletid, vi är i påsktid när vi gör inspelningen. Ja, precis. Men det här är ju kanske inte skulle sagt. Nej, precis. Vi får vara ärliga. Vi är bara ärliga. Vi säger bara som det är. Alltså, vi bara gillar att säga som är. Ja. Nej, men okej. Okay. Vi är på Ryanairs huvudflygplats, tror jag. Och det är väldigt intressant hur de som går omkring här, de är väldigt trevliga. De kommer faktiskt fram och frågar om man behöver hjälp. Ja. Och söker liksom kontakt. Det händer ju aldrig på en vanlig flygplats. Nej, precis. Däremot så... Och de har liksom uppklätt kläder. Men de lufsar omkring. Mm. Extremt många går omkring och typ släpar med fötterna. Ja, eller typ så här vaggar omkring. Och det ser lite ut som de jobbar på Liseberg. Ja, precis. Nöjesfält. Jag hade kunnat gå omkring sådär när jag jobbade på Liseberg en gång i tiden. Har du något... Ja, bibelord. Det var ändå jul närmar sig, så är väl Lukas evangeliet, så är andra kapitel, första vers. Så var ju att från när den tiden utgick från kejsar Augustus ett påbud att var och en som skulle skattskriva sig. Så är ju. Jaha, jag trodde du skulle köra hela, jag trodde typ att du övat in hela, hey, och skulle köra hela, jag bara, jag blivit så himla imponerad, om du bara spontant hade dragit fram att du memoriserat hela julevangeliet, det var så himla coolt. Men vad ska vara som, vår grej här var att vi har en vers. Det räcker med en vers, precis. Vi ska inte köra hela då. Nej, du får fortsätta om du kommer ihåg det. Kom igen nu. Det blir mycket bättre på finlandssvenska. Nej. Att hela världen skulle skattskriva sig. Mm. Var och en på sin stad. Mm. Och Josef och Maria får till Betlehem. Inte exakt ordagrant det här, va? Ja. Inte exakt ordagrant. Men vi kör hela så här. Okej, vi kör snabbt. Det utgick ett påbud, folk skulle skattskriva sig. Josef och Maria, som Maria var havande med Jesus i magen, behöver dra till Jerusalem. De kommer dit, det finns inget rum för dem och de behöver helt enkelt hitta ett annat ställe. Ja. Så de föder barnet i en lada, eller? Ja, en av. Fähus. Någon typ av sjuk för djur i alla fall. Precis. Och sedan så kommer det tre stycken visa män, tre kungar som är också stjärntydare, men de har på något sätt förstått att någonting märkligt händer, för att det är aldrig så att den här stjärnan, Davids stjärna, följer ju stjärnan, precis. Är så stark, och de följer den, kommer dit
Och det är även massa herdar som har vaktat får och fått en syn av en ängel som de blir panikslagna med, som säger att ni ska gå dit. Så att det viktiga med det här är att både kungar är välkomna dit och de här herdarna har också fått en pålysning för att möta Kristus. Precis. Alltså Gud är alfa och omega, och likväl så vill han sträcka sig från den allra minsta eller från alla olika sorters av klasser helt enkelt. Ja. Det spelar ingen roll om du är kung eller om du är en fåraherde helt enkelt. Någon som har väldigt mycket sämre lön kanske, eller andra omständigheter. Så, och jag tycker det är väl intressant. Under Jesus liksom historieberättande så möter han ju både fariséer och högt uppsatta laglärare, och kan snacka med horor och vanliga liksom, spetälska och alldeles folk som är sjuka, som inte folk vill röra i helt enkelt. Allt möjligt folk som kanske folk inte är intresserade av att ha att göra med annars. Så att det är en, kan rekommendera att läsa, checka Bibeln, läsa alltid någonting. Slipper det bli så hafsigt som vi säger. Ja, precis. Men, god jul och sånt. God jul. Det blev 5 minuter den här gången. Ja. Och lite kortare än våra andra. Ja, det räcker bra. Men, god jul och ha ett bra liv och sånt. God jul. Thank you.